här är den absolut bästa, mest helt otroliga pastan. Jag kan rekommendera till absolut alla. Pennonini, liski, gorgonzola. Ni häller i en hel sån. Kokar upp som vanligt med lite olivolja och salt. Öppna tofu som ni har pressat ordentligt. Den har jag pressat nästan 20 timmar. Skär upp på det sättet som ni vill. Vi kommer använda såna här bitar idag. Så nu ska vi börja med såsen. Vi gör det här italienskt inspirerat. Olivolja. Var inte rädd för olivolja. Det smälter bort, rinner ut i er kropp. Det här blir en del av såsen. Det är jättevacker den här. Så det ni gör, gå in med en liten tesked ingefära. 2 teskedar vitlök. Kasta i 2 Maggi-buljong. Gå i med 1, 2 teskedar fin tomatpuré. I med lite kantarellfond. Krossa Maggin när den har fått lite värme. Mixa ihop allt det här. Låt smakerna gå ut i oljan. Cirka några minuter. Gå in med en stor lök. Packat på detta sätt. Bara en så här. Papp. I. Vi hoppar in med lite MSG. Smakförstärkare, kinesiska grejer. Tar jag lite nice flingsalt. Så. Stor tesked koreansk chili. Det ska bli lite starkare. Vi tar 2. Jag klarar starkt, ni behöver inte göra det. I med lite passerade tomater. Cirka 2-3 deciliter. Låt det här gå cirka 10 minuter. Så att allt går in i varandra och blir en tjock nice sås. Så vi går in med pastan. Rör om.